Nu ska vi prata om psykoser, någonting som är oerhört allvarligt. Och de finns i alla möjliga former skulle man kunna säga. Och jag har valt att bjuda in Pevles Carlson Ambrose. Välkommen hit. Tack så mycket. Du fick det i samband med en förlossning. Ja, jag fick min första psykos när jag var 27 år. Mm. Efter födelsen av mitt andra barn. Och inte första barnet, utan andra barnet. Andra barnet. Kan du beskriva hur det var då? För du måste ha varit så att du inte förstod vad som hände. Ja. Alltså jag befann mig i en situation i livet som var väldigt svårt. Och några år tidigare hade jag varit utsatt för ett trauma. Min pappa hade blivit mördad när jag var 22 år gammal. Och sen några år senare då när jag fick mitt andra barn så var jag liksom i en väldigt uppslitande relation. Och under graviditeten så vi funderade liksom på att lämna varandra under den här graviditeten. Och det var väldigt, jag kände mig väldigt utsatt och var väldigt sårbar. Och sen efter förlossningen då fick jag en psykos. Och vad, för de som inte har varit med om det, vad var det för reaktioner du fick? Ja, alltså man får ju vanföreställningar och jag hade liksom paranoia. Och hur kunde det yttra sig då? Alltså jag kände mig förföljd. Och direkt efter du hade förlösts började det? Ja, det var 2-3 veckor kanske efter det. Och då trodde jag att jag var buggad och att jag hade mikrofoner hemma och att människor förföljde mig och att människor gick bakom ryggen på mig och sådär. Och då, vad jag gjorde då, det var att jag isolerade mig hemma då. Jag pratade inte med någon och jag ringde till mina anhöriga och kompisar och fick utbrott på dem mer eller mindre. För att de gick bakom ryggen och pratade ja, om Ja, jag blev arg på dem och jag var ganska aggressiv. Och mitt i alltihopa hade du ett litet barn att ta hand om? Ja, det var väldigt jobbigt. Men det som hände då det var ju att min man och min mamma då förstod att jag var allvarligt sjuk. Och då ringde de till psykiatrin. Mm. Och då kom det ett ambulerande kristeam hem till mig och hälsade på mig. Man brukar inte lägga in mammor inom slutenvården, inom psykiatrin. För att... Vi bara hör att din mic inte riktigt funkar som den ska. Vi ska bara justera det lite grann, för det här vill man ju inte missa vad du säger. Ska bara se. Så där ska vi höra om det hörs bättre. Ja, när en mamma får en psykos då brukar man inte lägga in mammor inom slutenvården eller inom psykiatrin på en mental institution utan man försöker hålla ihop mamman och barnet så länge det går eftersom man inte får ta med sig småbarn in på avdelningar. Men kunde du knyta an till ditt barn under den här perioden? Du sa att alla var emot det, men vad kände du med det här lilla barnet? Den fysiska närheten fungerade jättebra. Jag ammade och sådär och att amningen fungerade helt okej. Så att jag kände ändå liksom att jag var närvarande. Men jag var ju jättemycket i mitt huvud någon helt annanstans. Mm. Och så. Och sen hade jag ju ett äldre barn då som var 3,5 år. Ja. Men det var ju min exman då och min mamma då som fick ta ett väldigt stort ansvar och vara hemma och titta till mig då. Och kolla. Levde du då en helt egen värld, kan man säga så? Alltså när man har en psykos så lever man liksom i två världar samtidigt. Mm. Alltså en då i den här liksom psykosfantasin då som man har hittat på. Och sen en annan halva är det helt vanliga livet. Och då, i det helt vanliga livet då pratar man ju med alla människor. Alltså man går till ICA och handlar och man gör helt vanliga saker. Så att för vissa människor kan man verka helt frisk och hänga ihop och så. Och vissa människor märker inte att man är sjuk. Mm. Medan andra människor då tycker att man är jättekonstig och har liksom hittat på. Men för din egen del då, du gick ut och in i de här världarna, kan man säga så? Alltså de pågick parallellt. De pågår parallellt? Ja. Mm. Du har, inom psykossjukdomar finns ju schizofreni och du har någonting som liknar det, är det så? Ja, min diagnos är schizoaffektivt syndrom som är någonting mitt emellan schizofreni och bipolär sjukdom. Mm. Mm. Och det är så att alltså, förlossningspsykoser är jätteovanliga, det är ungefär en mamma på 1000 som får det. Men om man jämför med förlossningsdepressioner då är det ungefär 15% av alla mammor. Och det är mammor. Inte samma sak ska vi säga då? Nej. Det andra är mycket ovanligare, det du drabbades av. Vad fick du för hjälp? Du lades in, fick du mediciner som hjälpte dig? Om man ammar så får man inte äta en viss sorts psykofarmaka. Nej, just det. För det går över i bröstmjölken.
Så det är väldigt noga att man pratar med sin läkare och så under tiden. Så att, under den här psykosen så medicinerade jag inte, men jag började i terapi. Samtalsterapi? Ja. Och det hjälpte dig? Ja, alltså efter psykosen hade klingat av, då gick jag ganska många samtal. Och hur lång tid tog det innan det klingade av då? Ja, det tog ju några månader alltså. Mm. Hon föddes i februari och... Ja, det var ju kanske i november som jag hade liksom repat mig och liksom började komma igen då. Mm. Men du, är det ångest också i det här? Nej, jag hade inte panikångestattacker och så, men jag var väldigt rädd alltså. Jag var väldigt, väldigt rädd. Mm. Sen så gick det här över. Ja. Och du kände dig helt frisk, var det så? Ja, alltså när min dotter då var 1 år och 4 månader, då började hon på dagis och då började jag jobba igen. Mm. Och då började jag jobba heltid och då mådde jag liksom bra. Och så jobbade jag ungefär, då hade jag 7 år eller något innan jag insjuknade i min nästa psykos. Så lång tid var du helt normal, levde ett normalt liv? Ja. Och var det någonting som hände då som gjorde att du blev sjuk igen? Ja, då när jag fick min andra psykos då 7 år senare, då hade jag också väldigt mycket på det privata planet och jag hade väldigt mycket problem på min arbetsplats. Och jag, alltså det var på flera liksom... arenor i livet, eller man ska säga, som det inte fungerade. Och då hade jag den längsta psykosen som jag haft. Den varade i 6 månader. Oj, och då gick du också, levde du också i de här 2 parallella världen. Hur kunde du leva med dina barn i det här? Då, under den här tiden, så då blev jag inlagd. Och då medicinerade jag också. Då började jag äta psykofarmaka och stämningsstabiliserande medicin lite senare. Och då när jag var inlagd, då var barnen hos sin pappa eller hos min mamma. Men annars hade jag en man då, min andra man, som hjälpte till att ta hand om barnen då. Har du kunnat prata med dina barn så där efteråt? Ja, det har jag faktiskt. Det har jag gjort. Och min äldsta dotter Hanna då, hon är 25 nu. Och hon har hon har verkligen förstått, tror jag. Det är ju en del av det här, skörheten kan ju vara ärftlig. Har ni pratat om det? Ja, det finns ju en genetisk variabel. Man tror att det finns en skörhet och att de här sjukdomarna går i släkten. Det finns en forskare som heter Simon Kjager till exempel som har forskat på det här och bevisat att det finns ett samband. Och om jag tittar på min familj då har vi ju ganska mycket knäppa personer liksom i släkten och många människor som har mått väldigt dåligt. Men ibland vet man inte det här med diagnoser, för att om man går tillbaka liksom 3 eller 4 generationer, då vet man ju riktigt inte om folk hade en diagnos eller så. Men min morfar var manodepressiv och han låg på Beckomberga när han var ung och så. Så att jag har flera... Idag så är du sjukskriven? Eller du har sjukpenning? Jag har permanent sjukersättning, det som förut hette sjukpensionen. Okej. För att du kan inte jobba, för du vet inte liksom om det skulle kunna hända igen. Exakt. Om man medicinerar och går i terapi och gör livsstilsförändringar, det är det som har funkat bäst för mig, medicin, terapi och livsstilsförändringar, då kan man liksom ha livskvalitet. Men ungefär 1/3 av alla schizofrenipatienter går tillbaka till ett helt normalt liv, men det är ett väldigt långsamt sjukdomsförlopp. Det kan ta många, många år innan man blir bra. 1/3 av patienterna lever som jag, alltså vi är sjukskrivna men har ändå liksom ett fullgott liv. Och sen finns det 1/3 av de här patienterna som bor på boende eller bor hemma och inte kan klara av sig själva överhuvudtaget. Men nu är du ute och föreläser och du har skrivit böcker som jag vet är uppskattade utifrån dig själv. Men om du pratar, det måste ju finnas en sån sorg hos dig också i att du har de här åren som du har levt så här i samband med barn och familj. Ja. Men jag känner inte som att de här åren som jag har varit sjuk och inte kunnat göra så mycket eller delta liksom i arbetslivet på något sätt. Jag känner inte att det är liksom förslösade år eller meningslösa år. Nej. Eller så. Jag tycker ändå att jag har lärt mig ganska mycket av att vara sjuk. Jag har lärt mig mycket saker som empati och förståelse. Och när jag blev så där sjuk, då tappade jag väldigt många vänner och man tappade liksom arbetskamrater och sådär. Och då gick jag med i olika patientföreningar och så började jag skriva. Och då hittade jag hela den här liksom skrivarvärlden och den här bokbubblan och alla... nya vänner. Ja, och då gick jag på en skrivarkurs och liksom började skriva terapeutiskt.
och hittade någon ny bana i mitt liv. Liksom. Så det har ändå... Vi ska säga att dina böcker... Jag vet inte var psykoser kommer ifrån i din första bok. Och vid vansinnighetens rand. Vid vansinnighetens rand. Ja, vansinnighetens rand, förlåt. Och det är blogginlägg. Ja, det är baserat på en blogg som jag hade på 1177 Vårdguiden. Mm. Ja.